Hanna ska börja en ny skola och hon bär på en stor hemlighet. Det är mycket större än andra skolan. Du kommer stå inskriven med ditt givna namn, Thomas. Men i alla klasslistor kommer det såklart stå Hanna. Men alla kallar mig Hanna. Eller? Tjena, Tommy Tog. Kalla mig inte det. Varför inte? För att du har på dig klänning nu. När jag föddes så såg jag ut som en pojke och alla trodde att jag var det. Men du ser ut som en tjej. Jag gör det nu, men det har jag inte alltid gjort. Du ser miniserien Första dagen här på SVT Barn.